Nu hoppar jag tillbaka igen, men jag tänkte på det här med företagskultur som vi pratade om innan, att det är lätt att man tänker att det är bara mjuka frågor. Och då, det är ju precis det inte är, det handlar ju om resultat. Men hur mäter man? Och vi pratade ju om att mät företagen, medarbetarnas nöjdhet. Det finns ju många sätt att göra det. Och det finns säkert många olika verktyg man kan köpa för det. Och vad skulle du säga är, vad är ett bra sätt att mäta medarbetarnas nöjdhet? Jag tror att grundförutsättningen är att det ska vara anonymt. Så att man får möjligheten att skicka ut eller svara på frågor på ett anonymt sätt. Och det finns idag så många enkäter, allt från gratis enkäter till faktiskt ordentliga uppföljningsverktyg. Jag själv har jobbat med Winning Temp under en längre period. Där man skickar ut en fråga mellan, jag tror att det är mellan 3-5 frågor per vecka som man får svara på med glada gubbar. Vilket ger liksom ett index att följa. Så och det finns faktiskt flera stycken andra också som gör liknande billigare varianter också. Men där tror jag framförallt. Sen så ska man inte underskatta alltså just det här samtalet eller utvecklingssamtalet. Nu vill jag, för en gång skulle jag sätta foten och säga så här. Det finns ingenting som heter utvecklingssamtal en gång om året. Utan utvecklingssamtal, det är regelbundna samtal som sker på månadsmässig basis minst. Jag håller med. Och där är ju liksom, alltså sitter du och jag tillsammans och vi har liksom på en skala från 1 till 5. Jag brukar kalla mina möten för raskmöten. Vi följer upp resultat sen sist. Aktiviteter som ska göras till nästa tillfälle. Stöd du behöver framåt. Och sen så kvalitetsfrågor, det vill säga kvalitativa frågor hemmet eller liknande. Och i den så har jag en fråga på en skala från 1 till 10. Hur nöjd är du att jobba hos oss idag? Och där blir det ju, jag har ju papperna sedan förra gången och säger du 8 och förra gången så sa du 6. Så säger jag, kul, vad bra, vad har vi gjort annorlunda? Alltså vad är det som har gjort det här? Eller liksom, ja, eller om vi säger tvärtom, det var en 8 och så blev det en 3. Oj, vad har hänt? Berätta för mig. Då får jag igång dialogen. Fantastiskt. Så att, och så här, raskmöten. Du får ju ta patent på det där konceptet. Ja, jag kan inte göra det. Det är fantastiska Dale Carnegie som har lärt mig det. Det är ett av verktygen. Så att där ska jag ge cred till Björn Höglund och Berit Friman som är fantastiska på just de delarna. Men rask är någonting som jag har, alltså det följer jag i allting. Det spelar ingen roll, jag har styrelsemöten och vi kör rask agenda. Vi har one-to-one rask agenda. Så att det är ett så enkelt konkret verktyg. Hur använder du på ett styrelsemöte? Ja, men vid varje möte så är det liksom, det här är resultatet sen sist. Då är det ju omsättningssiffror, vi går igenom alla olika delar. Sen är det ju aktiviteter till nästa tillfälle som ska göras. Och de övriga punkterna. Men det som jag hela tiden vill, det är ju att vi har en förflyttning. Så att resultat sen sist ska ju förhoppningsvis vara aktiviteterna som vi kom på från förra tillfället. Just det. Så om du och jag sitter i ett raskmöte eller ett styrelsemöte eller liknande, så säger vi så här, försäljningschefen ska komma tillbaka med en forecast, logistikchefen ska undersöka det, eller om vi säger med en medarbetare som ska ha ett one-to-one med en kund eller ska utföra 17 säljmöten eller vad det nu kan vara för någonting. Då går jag börjar ju på aktiviteter sen sist. Så säger jag så här, men okej. Istället för att börja på resultat sen sist, så säger jag, vilka aktiviteter? Har du gjort det här? Ja, det har jag gjort. Vad bra, då flyttar vi upp det hit. Har du gjort det här? Ja, det har jag gjort. Ja, vad bra, då flyttar jag upp det hit. Har du gjort det här? Nej, men då sätter jag gånger en på den. Nu stod den förra gången och du har inte gjort den, fine. När det står gånger 3 på den, då kan vi börja diskutera att så här, antingen är du lat, eller så är det fel uppgift, eller så har jag missförstått det här. Och då har vi ju faktiskt ett fakta att förhålla oss till. Och jag gör så precis på styrelsemöten också. Jag sitter med min lilla raska agenda och så säger jag, okej, vad kan vi flytta upp? Vad har vi gjort? Vad har vi gjort? Och sen blir ju då resultatdialogen en annan. Just, och jag tänker den modellen kan man ju faktiskt, man kan ju ha sådana samtal med sig själv också. För ibland är det ju någonting som man vet att man skjuter på det gång på gång på gång. Och till slut måste man kanske se att okej, antingen så är det jag som är lat, jag vill bara inte göra det här. Eller så är det någonting som hindrar mig, och vad är då det? Ja. Så att man ser nu ska den här gör lite ont faktiskt.
Jag har ju nu lagt in mina rask digitalt. Vilket har gjort att jag har använt mig av verktyget Trello. Som också är ett sådant här bra verktyg att använda. Och då har jag då 4 kolumner. Resultat sen sist, aktiviteter, stöd, kvalitet. Som ligger på mig. Superbra. Och Trello är ju också, visst är det också så att man, det här är ingen reklam på något sätt, men det kostar ju inte ens något att använda. Gratisversionen finns, som man absolut kan börja med. När man har flera projekt igång så ska man, då kan man behöva den andra versionen. Men jag använder gratisversionen jättelänge. Och tack Peter om du lyssnar för att du introducerade mig till Trello. Jag kommer aldrig glömma det. Och Emily ska påpeka också. Men... nej, men för då har ju, då blir det ju datumen liksom. Jag sätter ju ett datum. Så då blir det ju också så här, det här ska vara klart tills dess. Då kommer ju de där påminnelserna som sms och det kommer som... och de får bli röda också. De blir röda, så det ser liksom jätterött ut. Och då gör det lite ont i kroppen. Den är läskig i början, men man får liksom ett tempo på det på ett annat sätt. Och just så här, i slutändan får man också ställa sig en fråga. Är det här verkligen en viktig uppgift? Ja, för ibland är det därför man väljer bort någonting. Och då är det så onödigt att man går runt och är stressad över det där som man vet att man borde ha gjort. När man bara kan skippa det istället. Precis.